Jag heter Satsiki. Satsiki Johansson. Jag är 11 år, men det är inte så lätt att vara precis. Varken liten eller stor. De här träden är mina släktingar. Jag måste komma på ett sätt att rädda olivmunden för alla skull. Så länge olivmunden finns här så kommer du alltid hitta henne igen. Satsikis bästa kompis. Jag är Satsikis bästa kompis för sig. Den första kärleken, den är verkligen helt fantastisk. Jag ska komma på något så du inte behöver sälja. Jag lovar. Jag måste tänka. Man tänker bäst om man står upp och ner. För tankarna lättare faller på plats då. Och så ni vet så är varken hotellet eller olivlunden till salu. Ska du eller ska du inte? Du kan rädda din farsas olivlund.